tredje avsnittet av BP-podd här, där vi snackar BP framförallt. Idag kanske inte blir lika mycket som vi snackar BP, men vi kommer i alla fall ha en väldigt rolig gäst. Innan jag presenterar gästen så ska ni få veta att ni är väldigt duktiga på att lyssna och på att prenumerera. Fortsätt gärna med det, sprid gärna innehållet i podden, dela med er, hetsa vänner att lyssna och så vidare. De två tidigare avsnitten med Staffan Jakobsson och Charlotte Ovefelt är väldigt intressanta ur både ett jämställdhetsperspektiv och ett damfotbollsperspektiv. När den här podden publiceras så är det ju dags för kval till Elitettan för BP till exempel. Det kan ni hålla koll på. Dagens gäst här i avsnitt 3, det är Robert Johansson som är kommunikationsansvarig på Svensk Elitfotboll, som är då intresseföreningen för herrarnas allsvenska och superetta. Väldigt intressant, mycket liksom större diskussioner. Det kanske inte blir lika mycket BP idag som ni är vana vid, men det är intressant att få det här stora greppet om serien som BP:s herrlag härjar runt i allsvenskan. Hoppas ni är med hela vägen ut. Nu blir det dags för Robert Johansson. Men då säger vi varmt välkommen till BP-podd, avsnitt 3, Robert Johansson, kommunikationsansvarig, kommunikationschef, kommunikationspamp på Svensk Elitfotboll. Kommunikationsansvarig räcker gott. Ja. Hur är läget med dig då? Det är bra. Mm. Det är en intensiv period på året nu, men det är bara roligt. Du har ju väldigt många resdagar. Du bor ju i Landvetter utanför Göteborg och jobbar på Svensk Elitfotboll som har sitt huvudkontor i Stockholm. Och så är det olika evenemang som du åker runt på i hela landet egentligen. Ja. Ja, men hur ser en vanlig vecka ut egentligen? Det blir ju alltså väldigt mycket resor, det har jag ju, men absolut. Men det är kanske en resa i veckan, man säger så det bryter man ner det per vecka blir det inte lika mycket. Men en vanlig vecka så sitter jag väl hemma 2 eller 3 dagar, hemma liksom, och jobbar. För det blir väldigt bra miljö tycker jag, när man skriver mycket, man ringer och gör intervjuer, man får vara ostörd. Kan tänka lugn och ro, liksom få ner sakerna. Och så har jag kanske 2, ibland 3 dagar när jag åker ut. Ibland är jag på kontoret i Solna. Viktigt att vara där. Men det kan lika gärna vara en fotbollsmatch. Klubban är utspridd över hela landet och är runt omkring oss. Så jag kan lika gärna sitta på en arena i Göteborg eller Borås eller i Halmstad. Eller följa en U19-match i Jönköping. Det är lite olika. Mm. En rak fråga. Varför blev du inte fotbollstroffs? Jag tror det måste ju vara så att mina tränare inte såg min storhet. Det är den givna förklaringen, men kan också finnas andra förklaringar. Du är ju född och uppvuxen i Öjebyn, ja, utanför Piteå. En liten del, för er som inte vet Norrbottens geografi, så är Öjebyn gamla Piteå. Kort sagt. Därifrån till de stora scenerna. Inte för att Öjebyn är en liten scen, men i jämförelse med de arenor du varit på så är det en mindre arena. Men den bakgrunden, vad fick du med dig från Norrbotten? Det är ju rätt intressant, för det är ju inget fotbollsmäcka på det sättet. Utan det är ju givetvis känt för hockeyn mest, den regionen. Kanske i mitt fall spelade jag handboll väldigt mycket och fotboll, men kom längst i handbollen. Har dock alltid haft ett jättestort fotbollsintresse, inget favoritlag. Det är väl naturligt att mina närmaste elitlagen jag växte upp var väl till och från GIF Sundsvall. Liksom. Det är 50 mil, så det blev väl inget hjärtelag, men alltid följt kanske framförallt fotbollen i sig och landslaget. Lång historia kort, halkade väl in en gång i tiden på Svenska Fans, som så många andra, skrev ideellt, jobbade upp med det där lite grann, fick ett ligaredaktörsansvar, viss anställning, jobbade där, fick följa med bland annat på EM 2008 och 2012 i Österrike, Schweiz respektive Ukraina, Polen då, och göra lite reportage och följa svenska landslaget. Och det i sin tur ledde till att jag via kontakter till slumpen kom in på SVT i samband med VM i Brasilien 2014 och fick jobba på TV-sporten. Och det ena har gett det andra har gett det tredje. Mm. Och parallellt ska jag också säga att jag har haft ett jobb som också betyder mycket inom UEFA som någon form av matchsekreterare för att följa med på tävlingsmatcher. UEFA-tävlingsmatcher på västkusten framförallt. Damlandslagets matcher, kvalmatcher för Häcken, Elfsborg, IFK Göteborg till Europa League, Champions League. Så det är klart, jag byggt upp ett nätverk under många år som i sin tur har gjort att jag har fått jobbet på SEF. Det där med att, vad heter det, matchsekreterarrollen på UEFA-nivå, den är ju väldigt intressant och det har ju varit en del svenska framgångar och framförallt med koefficienten som det fint heter så blir det ju fler klubbar som har chansen. Nu för tiden är det ju 4 svenska klubbar som har möjligheten att spela i Europa än i Champions League-kvalet och
3 i Europa League-kvalet. Vilka matcher där har varit roligast? Som jag har jobbat på? Ja. Eller? Ja, nej, jag gillar ju allt det här. Jag tycker det är jättekul att få vara med och se bakom kulisserna. Mm. Allt från landslag till klubblag. Alltså, jag har ju gjort allt från U17-matcher i Ljungskile liksom, en blöt november, tisdag kväll i november liksom, till Europa League-finalen som var här i Stockholm. Mm. Så att det är högt och lågt kan man ju lugnt säga, men det är klart att Europa League-finalen var roligast. Det är svårt att komma ifrån och få med om en stor match. Vad är viktigast för dig varje kväll? Varje kväll? Mm. Att vara färdig med dagen, skulle jag kort sammanfatta det. Mm. Det händer väldigt mycket och jag har svårt rent personligen att skjuta upp saker till morgondagen som jag vet att, eftersom det fylls på saker dagen efter. Mm. Så dels yrkesmässigt vill jag vara klar med mina egna mål för dagen och sen vill jag givetvis hinna med, alltså naturligtvis umgås med familjen, men även andra grejer som kanske hinner med träningspass eller så. Mm. Vara färdig med mina egna mål för dagen, definitivt. Jag fick ju en fråga via Twitter, där jobbar du dygnet runt? Ja. Ja, det blir kanske ja, men det är ju sånt dygnet runt i team, men det är ju så för alldeles säkert för dig också. Det är ju en sån bransch vi lever i. Det är, fotboll är ju 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Att i perioder blir det väldigt sena kvällar och tidiga morgnar. Vad är ditt bästa BP-minne? Det är ändå en BP-podd det här, så att vi tänker... Bästa BP-minne? Jag kan ju oförskämt mycket BP tack vare dig. Ja. Matats med dig. Ta på mig det. Ja. Ska vi se framgång, det måste väl vara ligacupfinalen där va, som BP tog hem i Göteborg när jag var där och jobbade. Det var rätt kul att se den. Jag har sett väldigt mycket BP-matcher och det är ofta så kallade serielungsmatcher eller utslagsmatcher på ungdomsnivå när de inte alltid har nått hela vägen fram. De gör ju det i Gota Cup när de inte jobbar lika frekvent. Men här vann de ju faktiskt ligacupen ett år jag var med och då är det kul att se den glädjen och få göra de intervjuerna. Och då är bland annat Jack Lana med som nu då spelar i Allsvenskan. Mm. Ja, han har gjort en snabb resa, Jack, och det är många förhoppningsvis framtida BP-minne är väl Jack Lanes mål mot kanske mot Hammarby här senast eller något av de andra målen han lär göra. Om vi tar någon sån här antingen eller korta snabba BP-relaterade frågor, rött eller svart? Svart. Alla har valt svart. Kolla, det är väldigt sant, tänkte jag inte på. Tommy Söderström eller Tommy Söderberg? Tommy Söderberg ska jag säga, i och med kopplingarna till landslaget. Mm. Den första som väljer Tommy Söderberg. Ja. Också den första gästen som är utifrån BP-familjen. Grimsta eller Stora Mossen? Grimsta har jag varit på. Mm. Säger Grimsta. Ja. Stora Mossen är väldigt fint. Min mamma bor precis bredvid Stora Mossen, så jag har väldigt nära relation till den också. Om vi väl vänder blicken till dig och ditt arbete. Svensk Elitfotboll är ju din arbetsgivare. Du är ju fast anställd nu sedan några år. Du var ju först projektanställd och sen har du vuxit fast där. Berätta om SEF då, som vi förkortar det, som institution i Sverige. Mm. Det är ju först och främst en intresseförening för klubbarna i Allsvenskan och Superettan. Det är till och med fast man jobbar där, det är inte lätt alla gånger att veta skillnaden. Men intresseförening för klubbarna, och vi ska tillgodose klubbarnas önskemål och intressen helt enkelt. Allt för att, eller från att förhandla fram tv-avtal till fortbildningar, gemensamma fortbildningar och samlingar. Mm. Det har hänt väldigt mycket på SEF sen jag började där för snart 4 år sedan. Jag tror det var 7 eller 8 anställda, idag är det ju över 20 till och från om man räknar med konsulter och projektanställda. Händer otroligt mycket som sagt, och det är inte alltid ramarna satt sig, men vi jobbar ju bredare än någonsin för att liksom tillgodose klubbarnas önskemål för att växa oss själva starkare. För gör vi det så växer ligan som en produkt och klubbarna dras med och växer sig starkare av det också. Så att, där är vi nu. Det är lite svårt att förklara allting, men mitt jobb är då kommunikationen i det hela, och det är ju liksom att dels utveckla vår egen nyhetskommunikation, men också då hjälpa klubbarna att nå ut och synas genom att fiska upp era nyheter och få ut dem på bred front, eller då sy ihop liga gemensamma projekt och få ut dem på bred front. Och just nu så är det ju de sidor som SEF driver är ju svenskelitfotboll.se, som är mer en så här sammanfattande om verksamheten. Sen finns det allsvenskan.se som är mer riktad nyheter om allsvenskan. Och så superettan.se. Sen finns det även tipselit.se som är mer mot den ungdomssatsning som man gör i akademierna ute i landet. Tillsammans med Svenska Spel har ju varit partner där väldigt länge. Och jag tänker att vi kan landa lite i tipselit. Just eftersom SEF då äger Tipselit på något sätt tillsammans med Svenska Spel.
Men från 2020 så har Svenska Spel och SEF inte ett samarbete längre, utan då är det Unibet som går in som bettingpartner till, till SEF och Allsvenskan Superettan. Vad, nu vet jag att det lär väl inte vara bestämt eller klart eller så, men vad händer med Tipselit? Det är en jättebra fråga. Vi vet inte så jättemycket i dagsläget faktiskt. Och ska väl egentligen inte veta det heller. Alltså, vi har ju vårt avtal med Svenska Spel och nöjda med det och kör på med det. Och det är som du säger, det är ju på, vi har ju ett avtal, alltså det är ju Svenska Spel och SEF som har pojkarnas del av Tipselit. Sen har ju flickorna en egen del med Elitfotbolldam, Svenska Fotbollförbundet och Svenska Spel. Så det är ju två sidor. Och alla parter kommer ju inte fortsätta med samma huvudpartner 2020, så att någon form av förändring blir det säkert. Vilken vet ingen i dagsläget. Nej. Men vi vet ju att våra nya partner är, ju inte, är intresserade av att fortsätta. Så att projektet kommer ju finnas kvar på något sätt i någon form. För den här relationen med Elitfotbolldam, EFD också, som EFD driver, är ju motsvarande serieförening för Damallsvenskan och Elitettan. Och vad, alltså det samarbetet, har ni... Ni, för ni delar väl lokaler, eller ni sitter i samma hus, ni sitter på samma våning, ni har liksom samma korridor. Samma korridor, ni är väldigt nära varandra, men har ni liksom dagligt samarbete också, eller är det mer att ni krockar på varandra? Nej, men nu till exempel ska vi ut med pressmeddelarna om en halvtimme ungefär, och då gör vi det tillsammans med dem. Det har vi skrivit tillsammans med båda två som avsändare, så vi har väldigt mycket, betydligt mycket mer dialog och kommunikation och samarbete än vad som kanske märks utåt alla gånger. Det har vi definitivt. Men vi och de har velat sköta våra egna nyhetsflöden själva när det gäller, om vi då snackar Tipselit. Det är samma projekt, men de har velat lyfta fram sina, till exempel F19-serien på sitt sätt, och vi har velat lyfta fram kanske mer certifieringen på våran del. Och då har vi, båda parter, haft önskemål att sköta vår egen kommunikation. Och sen då när det då går ihop, jag ska inte säga krocka, men när det går ihop då och det blir någonting gemensamt, då samarbetar vi. Det är inte svårare än så. Nej. Det är ju flera avtal som förändras, eller flera, men det är ett till stort avtal som förändras från 2020 för Allsvenskan Superettan, och det är TV-avtalet. C-more har ju sänt Allsvenskan en väldigt lång tid nu, men från 2020 så är det Discovery-koncernen med Eurosport och Kanal 5 och Kanal 9 och hela det paketet som tar över rättigheterna för Allsvenskan och Superettan. Vad kommer bli den största skillnaden, tror du, med ett sånt byte? Förutom att alla kunder måste byta faktureringsadress. Ja. Det är också jättesvårt att säga. Det blir väl, alltså rent spontant så är det ju andra kanaler, och då kanske de har ett annat sätt att sända. Så vi vet ju ingenting här heller. Nej. Men möjligen, de har ju sagt att de ska lägga några matcher i TV5. Så rent ser man tittarmässigt så kan vi nå ut till fler. Rent potentiellt så kan ju vissa matcher nå ut till fler och kanske attrahera fler och bli intresserade av Allsvenskan och Superettan, men vi vet egentligen ingenting om det nya, utan vi är fullt fokus på att göra klart avtalsperioden med C-more, och sen finns det andra som sköter kommande avtal. För ni jobbar ju ganska hårt med att bygga upp egna kanaler också, och som jag förstår också även då i samarbete med leverantörerna av innehållen. Till exempel Live-kanalen som det heter internt, som för er som vill ha tydlighet, det finns en app som heter Allsvenskan Live, och sen har varje klubb en egen app också. Så BP Live kan ni ladda ner för att följa BP:s allsvenska lag lite hårdare. Jag jobbar hårt på att trycka in lite mer information om BP i den appen, men följ den så får ni massa information om BP:s allsvenska resa. Samma med Superettan ska vi säga också. Det finns i Superettan också. Det arbetet, hur involverade du i att ta fram den här digitala live-kanalen? Tack och lov inte alls. Jag känner att jag har annat att göra, men det är klart, jag skriver nyhetsartiklar som kommer in på hemsidan, och kommer de in på hemsidan så kommer de in i appen. Men inte allt annat har jag medvetet hållit mig borta från, för att det finns andra som gör det bättre och har det som deras primära syssla. Så att, men där är ju också något som kommer komma in, att utvecklas med tiden, och där har vi ju redan nu att du kan få matchbilder i appen från nuvarande rättighetsinnehavare. Sen när vi byter 2020 så ska väl det expandera också kanske, jag vet inte, men det är ju något för framtiden helt klart. Lite liksom reklam, laddar man ner appen och är uppkopplad på arenans nätverk som heter Snabela fotboll, så kan man då få highlights i mobilen typ direkt efter de händer. Så är du på toa och det blir mål, så kan du se målet igen ganska snabbt. Så behöver du inte vänta på att fotbollskanalen lägger upp det typ 24 timmar efter. Vi i BP är vana vid att vi får vänta i alla fall.
det var ingen överdriven peak, det var ganska tydlig peak mot fotbollsskadan. Men det är som du säger, du kan ju se målet i stort sett direkt efter det har hänt. Och det är väl den största liksom, fördelen med appen. Sen kan man köpa biljetter där i direkt. Det kommer även ganska snart en typ av livesändningsfunktion som vi kan börja, vi kan trycka ut presskonferenser och liknande. Och lite nära relationer med spelare. Så det finns mycket innehåll där. Men innehållsmässigt, hur tänker du med liksom strategier och så där för att lyfta en hel serie? För att klubbarna gör ju på sin front, jobbar ju de väldigt mycket med sina kanaler och liksom sitt innehåll och sina profiler. Hur gör ni liksom centralt för att... Alltså vi är ju alla del av en enhet. Som jag försöker säga att det är tre ben varav alla klubbarna är ett och samma ben. Ligorna, Allsvenskan, Superettan är det andra benet. Eller ingen specifik ordning, med ett annat ben. Och SEF i sig är ett tredje ben. Och då är det ju... Dels försöker vi framhäva SEF för att vi ska visa vad vi gör, vilka vi är. Det är ganska stor vikt för oss. Och det är ju nu i klubbarna också att vi visar att vi liksom är en stark ligaorganisation. Givetvis paketerar vi fram ligorna, och det är ju Allsvenskan och Superettans hemsida när vi liksom får fram resultat, tabeller, kommande matcher, nyförvärv, alltså officiella bekräftade övergångar eller så, den typen av bara paketera ligan. Nu har vi haft en ganska dålig statistik hittills i år, men vi börjar få in det nu, så vi får in skytteliga, sistliga, målagsliga, ligan i sig helt enkelt. Och sen tips elit, om vi tar det när vi snackar talangutveckling, där är det jätteviktigt för oss dels att skriva hur det går för klubbarnas akademier. Att svensk talangutveckling faktiskt är väldigt, väldigt bra i framkant på många sätt i Europa. Det ser vi också i takt med att ungdomslandslagens framgångar ökar. Där vill vi bygga profiler, vi skriver hur det går för lagen, vi skriver hur det går för individuella spelare, liksom bygger profiler så att de kanske blir lite mer välkända den dagen de debuterar i A-laget och spelar i Allsvenskan, Superettan, och kanske de är kända redan av en del av publiken. Och det gör väldigt mycket, både för spelaren som får vänja sig vid rampljus och för publiken att känna igen, här kommer våran talang in och spela till exempel. Det är en väldigt tydlig strategi. Det finns många sätt att gå, så vi försöker ju också på svensk elitfotboll skriva om allt som inte händer på fotbollsplanen, brukar jag säga. Till exempel det fina arbetet många klubbar, även BP såklart, gör med samhällsprojekt vid sidan av. Skrivs inte allt om i de stora tidningarna, då är det av jättevikt för oss att skriva om det och få ut det. Ja, vi har ju ett gemensamt projekt med Arbetsförmedlingen, och vi vill ha lokala överenskommelser, att klubbarna ingår i lokala överenskommelser med sin arbetsförmedling för att attrahera personer långt utanför arbetsmarknaden och få jobb. Jättefina grejer som många klubbar gör. Och det gör vi ju kanske i ligans namn, men det är klubbarna som gör jobbet. Jätteviktigt för oss att få ut. Egentligen allt som inte skrivs kontinuerligt i stora tidningar. För de når väldigt många med väldigt bra men begränsad information. Och det gör så mycket mer i fotbollen, och vi vill ha fram allting. Väljer ni också ut kanske... Alltså mindre klubbar, för att där större klubbar har ett större följe och ett större intresse, att ni då kan välja ut en mindre klubb för att lyfta fram så att hela klubben, hela ligan och båda ligorna liksom lyfts tillsammans. Så är det ju, alltså vi vill ju ha dels det perspektivet, alltså man skulle ju kunna, det är ju väldigt, det är 32 klubbar med väldigt olika förutsättningar och många som gör väldigt mycket, men vi vill ju ha spridning, så vi skriver om stora klubbar, om små klubbar och geografiskt olika delar av landet, alltså vi vill ha med alla. Jag säger det, under en säsong bör vi ha skrivit minst en text eller spridit material om i alla fall någon typ av material, men i alla fall alla klubbar ska ha någonting under hela säsongen. Sen blir det ju, hur man vänder och vrider på det, kanske några klubbar som får väldigt mycket och några lite färre. Men alla ska synas någon gång under säsongen, helst flera. Men det är ju samma, det här logiken är att går det bra sportsligt eller är det kaos sportsligt, så är det lättare att få uppmärksamhet. Men är det här vanliga liksom, det tuggar på, typ Örebro SK, tror jag inte har, jag som inte bor i Närke har inte särskilt mycket koll på vad som händer i Örebro, för att de har ett sånt här år där de inte är med i toppen, men de är inte heller indragna i botten. Lite hade det varit samma med Kalmar om det inte varit så att Nanne fått sin sjukdom. De hade också varit lite mer i skymundan. Men om vi går in på lite mer det här med alltså just krishantering i klubbar. Vi i BP gick igenom en kris nu för en dryg månad sedan. Och IFK Göteborg har väl precis börjat ta sig ur sin, om man hårdrar det. De sportsligt så är de ju fortfarande, sett till sin historia, indragna i en kris, en sportslig kris. Men där har ju varit lite mer oreda. Men, och om vi tittar på oss i BP så var det ju väl
vi lyckades ju reda ut det som uppkom. Men hur ser man på de här situationerna som uppstår i klubbarna? Hur ser man på det hos SEF? Och liksom, vad kan man göra som liksom liga, vad heter det, som intresseförening? Ja, jättebra fråga. Jättesvår fråga att svara på. Det, återigen, alla klubbar är ju alltså suveräna. Jag ska inte likna dem i staten, men det är ju lite så det handlar om. Att alla klubbar är ju sig själva, sköter sig själva och har sin egen agenda. Sen är ju vi någon form av uppsamlingsplats för alla, eller vi är ju en intresseförening, så att vi följer ju vad som händer, vi ser vad som händer, men kan bistå liksom med rådgivning och stöd. Här finns det väldigt mycket att jobba på. Det är som jag sa, SEF har ju mer än fördubblats på bara några år, och vi försöker ju samla er olika funktioner i klubbarna mer regelbundet för att ta reda på vad ni önskar. Och här har jag själv, det hamnar ju lite grann på mitt område, att ha någon form av gemensamt kommunikationsråd, brukar jag kalla det, för att kunna ta råd och hjälpa varandra hur man kommer ur sådana situationer. Och det handlar ju inte om att slinga sig ur, utan det handlar ju bara om att sköta det på rätt sätt. Där finns så mycket att jobba på. Och det är också olika hur olika klubbar hanterar det. Och där tycker jag ni gjorde ett jättebra jobb. Det är en jättetråkig situation som uppstår, och hur det liksom kommer fram är jobbigt för alla. Oavsett om man gjort rätt eller fel, så är det jobbigt att exponeras på det sättet. Och jag tycker ni sköter jättebra. Men för där, det är ju, Sirius hade ju en kris i våras då deras målvakt åkte fast för ett dopingbrott. Sen är det väl kanske mer ett personligt liksom, tragedi för personen. Men där behövde ju Sirius reda ut det, och de gjorde det väldigt snabbt och tydligt. Vi hade våran, och där vi liksom, när det väl var krisläge så tog vi tag i det. Och det ser man på situationen som blev med IFK Göteborg nu den senaste veckan, som är väldigt närtid, där vi då i måndags får nyheten att Poyar Asbaghi kommer få sparken, enligt ett medie som det sen sprids vidare. Det händer ingenting den kvällen, och sen ett dygn senare så är tränaren kvar, men det är sportchefen som får gå istället. Hur, om man tar liksom en diskussion om hela det scenariot, vems, liksom, var i ligger problematiken? Är det att någon, kanske uppenbart då från inifrån IFK Göteborg, som läcker en typ av fakta till ett medie som väljer att tro på den? Eller liksom, var i ligger problematiken? Är det att medierna publicerar? Nej, alltså det där är ju hypotetiskt. Så jag vet inte, jag har inte hört mig för vad som egentligen händer i klubben, och det kan vi bara spekulera i, men det jag kan säga är att det måste ju vara väldigt obekvämt att jobba i klubben en sån gång. Att det är nog bra att ha en färdig krigsplan, för det är så lätt att tänka på vad händer här och vad gör vi nu, och alltså, speciellt om det är helt främmande uppgifter som kommer ut i media. Jag har ju svårt att tro att tidningarna publicerar saker som de inte har fog för att göra. De hittar ju inte bara på. Nej. Men som utomstående, även om jag jobbar för SEF nu, så är ju i det här sammanhanget utomstående, så har det ju framstått som väldigt mycket cirkus och väldigt mycket personbaserat på texterna, så här, vad man tycker, väldigt starka åsikter i tidningarna, och det har varit, framförallt har det svängt väldigt mycket vad som kommer hända i klubben, så det blir ju lite så här lätt kaotiskt, och jag kan bara tänka mig hur det är inne i klubben. Nu verkar det ju som att det lugnar ner sig lite, men sen hur de har resonerat och hur de har agerat och velat agera i media, det vet jag inte. Där kan vi bara gå till oss själva, jag som har varit väldigt inblandad i BP:s krishantering, att just när det här väl brinner till, så är det väldigt lätt att missa den interna kommunikationen som jag brann väldigt mycket för. Jag var väldigt lite på kontoret. Jag satt på andra platser och jobbade under krisen, men så kom jag bara för att hämta någonting på kontoret och ingen vet någonting, och då blir jag lite överraskad. Då blir det så här, vem är det som... Det är ju en intern fråga, men vem äger liksom informationsflödet? Vem ska se till att ekonomichefen vet? Vem ser till att affärschefen vet? Alltså, och evenemangsansvarig och så vidare. Att man inte glömmer det interna, så att det inte blir den här oredan, eller man säger, så att alla liksom jobbar för samma sak. Det där är jättesvårt, alltså därav vikten att ha en bra kommunikationsplan, alltså kommunikationsvägarna 1, 2, 3. Jag har exakt samma problem, att det är flera gånger att jag också gömmer mig, för jag måste kunna tänka och få, det behöver inte vara en kris, utan det är bara en viktig grej, eller vi ska ut med pressmeddelanden, jag måste formulera mig rätt. Och det går ut i hela världen, men inte någon som sitter bredvid mig på kontoret vet någonting. Och det är också tvärtom, när jag är duktig tycker jag att informera internt, när jag
missar och jag liksom landar helt fel på den externa kommunikationen. Du skickar ett mejl och sen räknar du med att alla vet om det. Ja, men det är så, ja, lite så är det ju. Ja. Men i regel är det ju så det funkar också, att alla läser det förr eller senare. Ja. Och sen har du ju mer eller mindre kontakt med dem det inblandar i, alltså internt. Ja. Problemet är ju när man lägger, tycker jag, när jag lägger för mycket kraft för att få ut allting internt. Mm. Det är då jag börjar slarva i den externa kommunikationen. Det sticker inte under stor. Men kan då klubbarna kanske bistå med hjälp? Att det finns något om så här kommunikationsråd. Mm. Att med klubbarna också kan bolla liksom med, ja, men så här kanske man kan tänka. Vi hade den här situationen när vi hade en tränare som uttalade sig så här klumpigt. Mm. Så här gjorde vi. Mm. Hur tänker ni om det? Och så kan man bara... Ja, byta information. Jättebra. Det är ju tanken att vi tar hjälp av varandra. Vi ska ju inte vara en organisation som pekar finger åt klubbarna vad ni ska göra eller vad klubbarna ska göra, utan vi vill ju ha liksom feedback åt andra hållet också, för vi jobbar ju för er, och kan vi inte hjälpa varandra så är det ju win-win på alla sätt och vis. Och jag vet inte om jag svarar på din fråga riktigt. Eller vad vi, men, du är drillad. Ja, nej, men jag bara känner själv att det finns även för oss möjligheter att utveckla kommunikationen. Ja, definitivt. Om man då fortsätter med landslaget, nu den senaste veckan har det ju också varit, utöver IFK Göteborgs händelserna, så har det ju varit mycket fokus på att spelare i herrlandslaget valt att inte prata med media vid tidigare tillfälle. Då Victor Nilsson Lindelöf och Robin Olsen som inte ville prata i samband med matchen mot Turkiet i förra Nations League-rundan. Nu är det dags igen, och då blev det på ett podium, och de tyckte att det var jättekonstigt att journalister ville ställa frågor om hur livet är i klubbarna. Den här relationen, alltså hur kan man jobba med en sån situation där det faktiskt uppenbarligen finns ett agg mot media? Hur kan man på något sätt prata med en spelare om att, alltså hur man kan ta sig an, hur kan man ta sig an en sån problematik? Nu har inte jag det jobbet, så nu blir det ju väldigt mycket spekulationer från min sida, för jag jobbar ju inte ens med spelare till vardags. Nej. Heller. Men jag kan känna det, jag ska bara snabbt återkoppla till SEF, att i den takt vi har vuxit och blivit en stark organisation och gemene man ute i fotbollsintresserade vet vad SEF är, så märker vi också ett ökat tryck utifrån att vi ska svara upp till fler, svara på fler frågor, och vi ska svara upp för, ta ansvar för mer saker. Och här ser man ju väldigt tydligt, landslaget är ju folkkärt, och det är ju otroligt intresse utifrån. Och media är ju intresserade, för de vet att det är ett intresse. Och då tycker jag rent personligen att det är viktigt att spelarna ställer upp och svarar på frågor. Sen vet inte jag hur det funkar internt i landslaget. Nej. Så det är bara dumt att spekulera. Ja. För jag kan också förstå någonstans att spelarna är väldigt trötta och har det kämpigt, och de sliter, och så kommer de så att säga hem för att spela landskamper. Och så måste de stå till svars för det de har gjort när de egentligen bara vill vara hemma och ta det lugnt. Så det gäller ju att hitta någon slags gyllene medelväg där, helt klart. Men rent av naturen, rent personligt, så tycker jag definitivt att det man tjänar mer på och kanske bör, när man representerar sitt land, ställa upp. Skulle man kanske kunna ha en workshop där man kanske profilerade journalister träffar representanter från förbundet och kanske någon spelarrepresentant, bara för att diskutera liksom, hur vill ni att det ska göras? För att medielandskapet förändras ju också väldigt mycket. Jag har ju följt den här diskussionen både i sociala medier och i debattartiklar och krönikor. Att det här, alltså landskapet förändras, och alla vill ha en närhet, men på vems villkor är närheten? Det är ju väldigt tydligt att många större klubbar bjuder in, men det är också ett väldigt riktat liksom inbjudande. Alltså Manchester United, i Sverige AIK också producerar väldigt mycket innehåll på eget nivå, men det är också, de styr ju själva vad som kommer ut till slut. Är det kanske en farlig väg att gå, att det blir för mycket kontroll? Alltså de här workshopen du snackar om, det kanske förekommer redan, det vet inte jag. Nej. Men hade det varit, jag tar det tillbaka till min tjänst igen, för det är det jag kan svara för. SEF skulle absolut kunna göra en sån grej, eller jag skulle vilja det, för jag tycker det är bra. Det kan ju vi ha nytta av också, om vi då bortser från landslaget, att för allsvenskan skulle ha de här workshopsen. Det är ingen dum idé. Kanske i samma med, kanske inte allsvenskan stora fristående, eller upptäcktsträffen, att bara... Till exempel. Eller inför säsongstart. Ja. Alltså, definitivt. Ja, men så man kommer överens om hur man vill ha det.
För nu är det ganska, nu, jag har jobbat i, det är mitt första år som kommunikationsansvarig i Allsvenskan, men jag har ändå märkt att det finns vissa institutioner som är ganska gammeldags. Jag ställer en rak fråga till SEF, dina kollegor, och bara, men måste vi ha presskonferens? Vi har inte så mycket, vi kan väl bara ha en mixad zon och bara ta igenom alla, så får alla det de vill ha. Men då står det i direktiven att det måste genomföras en presskonferens. Och där känner väl jag att ja, men vi kanske ska hitta ett nytt sätt att liksom, kommunicera med media. Jättebra tanke. Ja. Ja, men det kan vara en bra, absolut. Alltså, jag är lite inne på det själv, att medielandskapet förändras otroligt mycket nu, så otroligt snabbt. Så att det är en omställning för journalisterna definitivt, och för klubben också. Nu har man ju de här möjligheterna, inte alla klubbar, men många i Sverige har ju liksom egna muskler när det gäller att producera eget material och få ut det på eget sätt. Och det är också en sån grej att du kan ta kontroll över dina egna resurser på ett annat sätt. Eller få ut, du kan välja själv vad du får ut. Men det ska ju inte utesluta att ingen annan får. Alltså media ska ju fortfarande ha tillgång att göra sitt jobb. Just det. Det ska ju inte stängas in för att du själv ska förmedla ut hur det var på en träning eller vad som sades. Så att det är ju ge och ta och dra nytta av varandra, tycker jag. Men det förändras ju så fort. Och det ser man ju också nu till exempel när det blir de här skriverierna i TIF Göteborg. Att alla traditionella medier vill ju, har ju alltid velat vara först och avslöja och sånt här, men nu är det ännu mer bråttom, för nu konkurrerar de med privatpersoner på sociala medier också. Och då går det väldigt snabbt många gånger, och ibland går det lite för snabbt också. Och man tar efter varandra, och det ska hela tiden eskalera upp ett snäpp. Så att det är ingen dum idé alls att man sätter sig ner med representanter från olika, alltså från klubbar, från SEF, från media. Kanske kommer. Nu får se. Det vore åtminstone väldigt spännande att ha en sån diskussion och se. Exakt så. Just att lyfta diskussionen, så att för man upplever att det blir ganska polariserat nu, att ja, men nu är det mediepersonligheter äger ju fortfarande liksom de stora kanalerna och de breda kanalerna, och deras åsikter är ju det som får gälla i många fall, samtidigt som det är väldigt många som har, vad ska man säga, men en egen bild också, som du säger, privatpersoner i sociala medier som kan få ut budskap väldigt tydligt och väldigt snabbt. Ja, och men en dialog, diskussion eller dialog är alltid bra. Så det är inte säkert ett sånt möte skulle komma till någon form av universal lösning. Nej. Men det är ändå bra att diskutera igenom det. Och vi har, nu ska jag inte avslöja för mycket för dig här, men vi har lite, ska man säga, liknande grejer på gång inför säsongstart nu 2019. Så får vi se hur och när och om vi kan genomföra det. Det finns planer åt det hållet. Då gäller det att hänga kvar för mig i min anställning, men också för alla som vill vara med i den här resan. Vi säger väl så och avrundar. Jätteintressant att diskutera de här frågorna med någon som är på insidan och som inte vågar säga för mycket. Så att säga. Det men, blir inte för mycket BP, hoppas jag. Nej, men det kan det bli... Det blir inte så mycket alls. Nej, men det är väl mina lyssnare som vill höra BP. Ja. Det kommer mera, väldigt mycket BP. Men jag tänker att vi breddar oss lite för att få det här stora vad ska man säga, spektrat. För att BP är ju del av... BP är del av Allsvenskan, men BP är även del av fotbollsfamiljen, och förhoppningsvis så kan vi få in ytterligare personligheter som kan problematisera det här, som har med BP att göra och diskutera BP. Jättekul att ha dig med i podden. Ha en trevlig flygresa hem till Göteborg, får vi säga, eller Landvetter. Så ses vi på Allsvenskans stora pris. Det blir roligt. Det kanske blir en specialpodd då. I alla fall bokat våra vänner i Sirius, deras podd Blåsvarta baksmällan, att vi ska ha en ångestpodd i samband med att våra klubbar möts där i kampen om kvalplatsen. Lycka till. Ja, tack så mycket.